idag än om du var tvungen att gå upp på ett musikförlag och sätta dig vid pianot och sjunga din nya sån här kärleken är så god. Du vet, det är då gick det, nu kan du komma med någonting med symfoni och orkestrar och jordens påställ, va? Och det kan ju ofta, eller det tycker jag nog rätt ofta, så är det så att det döljer ju att du bara egentligen bara säger oh baby, funky baby, feel my ass. Jag menar, det är, jag tycker nog att det är lite de gör låtar av idag. Det var i torsdags som jag blev galen på min yngste son. Hela huset liksom fylldes av ett dån. Jag undrar var det kom ifrån. Så fattar jag till slut att det var grabbens grammofon. Det lät som humilt av en varningsskrik. Jag rusade upp och vrålade: ska det vara musik? När jag var ung så lät det inte så det fruktigt. Här var mera spruttigt. Jag som lite Rickas gamla fina tutti fruktigt. Sådana låtar gör man inte längre. Nej, det var Kalle Moreas som sjöng där och så var spelade han en fiol på. Det är Kalle Moreas. Ja. Men det är för kul. Det är för kul alltså. Där har han en riktig grej. Det är en grej, riktig, alltså. Ja precis. Han, det är en musikant. Alltså. Det är en musikant som också kan alla saker ordentligt så att säga. Han kan lira filharmoniskt och han kan lira vrålgitarrsolo. Ja.